Nu tänkte jag berätta lite om det användarstöd som finns kopplat till registreringen i kulturmiljöregistret. Jag kommer också gå igenom och göra en registrering från början till slut, från A till Ö, så ni får hela sammanhanget. Men vi börjar med användarstödet. På Riksantikvarieämbetets hemsida så finns det alltså en hel del digitalt användarstöd kopplat till registrering. Det finns handledningen, det finns den så kallade lämningstypslistan, det finns exempelsamling och så finns hjälptexterna samlade, de som man också kommer åt via Fornreg. Och allt det här ser ut så här. Handledningar och manualer för Fornreg. Handledningen finns både som en PDF som man kan titta i, kanske också skriva ut om man har sån lust. Men det finns också som en webbsida. Och då ser det ut så här med alla rubrikerna som man kan scrolla och leta reda på det som man undrar över och vill ha lite mera stöd kring. Till exempel skulle man kunna titta på här, antikvarisk bedömning och lämningens status. Och här finns det en genomgång av alla de antikvariska bedömningarna. Lite mer text och ingående beskrivningar av vad de olika bedömningarna står för och hur man kan tänka. Här finns också den så kallade lämningstypslistan. Det är en PDF. Om man scrollar lite efter inledningen så kommer en lista, ett index på alla lämningstyperna. Det som är fetstilt är lämningstyper och det som är utan fetstil är det som kallas för egenskapsvärden. För varje lämningstyp så här ser det ut. Det finns en definition, det finns en kommentar och så finns det en text kring den antikvariska bedömningen för varje lämningstyp. Så här finns ganska mycket matnyttigt på den här sidan. Så där ja, nu har jag tagit mig in i Fornreg, den skarpa miljön, den riktiga. Och då tänkte jag börja med att visa lite hur det ser ut i Fornreg och de olika funktionerna. Här uppe under meny så ser man vilken organisation man är inloggad på. För mig är det just nu Riksantikvarieämbetet. Men här kan man också byta organisation om det är så att man registrerar för flera olika. När man nu ska jobba så börjar man ju säkert med att försöka hitta det uppdrag som man ska lägga till information på. Och då trycker man här under sök och då får man upp två flikar, lämning och uppdrag. Och när man ska söka efter uppdrag så kan man söka på uppdragsnummer. Man kan söka på diarienummer och sen så kan man söka på ett antal andra parametrar, geografiskt område, utförare, uppdragstyp och vilken status uppdraget har. De här små frågetecknen som finns här och där får man upp små pop-up-fönster som beskriver vad de olika fälten används till. Precis det jag sa, här söker du på uppdragsnummer och så vidare. Om man söker på ett geografiskt område så kan man börja skriva. Sen kommer det upp de olika länen och kommunerna, socknarna, som motsvarar det man är ute efter. Till exempel, jag började skriva upp och så fick jag då upp Uppsala län. Och vill man rensa och börja om från början så finns det en knapp för det. Men det vanliga är väl att man vet diarienummer eller uppdragsnummer. Nu ska jag leta reda på
gammalt uppdrag, ett avslutat uppdrag. Jag skrev in uppdragsnumret och klickade och så fick jag fram det. I kartan så ser jag undersökningsområdet och de gröna ytorna är schakten, de grävda ytorna. Det här är uppdragskortet. Här finns information om uppdraget. Och klickar jag på de här olika fälten så får jag upp mer information. Till exempel diarienummer, beslutsdatum, vilken utförare det är som har gjort uppdraget. Här kan jag också ladda ner geometrier för undersökningsområde och grävda ytor. Lämningar. Här listas den eller de lämningar som har berörts av uppdraget. Det här är ett avslutat uppdrag. Här finns det även en rapport, det vill säga en länk till en rapport. Och längst ner finns det rubriken fyndfördelning. Om det finns fynd från ett uppdrag och det har fattats ett fyndfördelningsbeslut så finns här information om datum för beslutet, diarienummer och så står det vilket museum som fynden har fördelats till. Om jag istället går in på lämningar så finns det en fritextsök högst upp. Och sen finns det olika sätt att göra strukturerade sökningar. Jag kan söka på lämningsnummer eller RAE-nummer. Även här kan jag söka på geografiskt område, län, kommun, landskap och socken. Jag kan rita ett geografiskt område och jag kan ange lämningstyp. Och sen finns det ytterligare sökalternativ, antikvarisk bedömning med mera. Nu tänkte jag att jag ska rota reda på någon lämning i Ljusterö socken. Här fick jag ett antal träffar. Och så kan vi väl ta någon av dem. Det här är det så kallade lämningskortet. Precis som för uppdrag så finns det mer information. Och klickar jag på de här olika rubrikerna så kommer den upp. En beskrivning, antikvarisk bedömning, läge och utbredning. Här kan jag ladda ner geometrin just för den här lämningen. Övrig lämningsinformation. Referenser och dokument och bilder. Om det här är en lämning som inventerades, dokumenterades under fornminnesinventeringen eller fram till FMIS så finns det en skannad inventeringsbok. Och så finns det som heter händelselogg. Här står det om det har hänt saker med lämningen. Det vill säga här kan man få en lista på undersökningar och sånt. Olika registreringar som är gjorda innan kulturmiljöregistret. Så här under händelselogg kan man ibland hitta en del matnyttig information. Så här ser FornReg ut och de funktioner som finns. Sen finns det ytterligare här i kartan en teckenförklaring. Ett sätt att positionera kartan genom att söka på ortnamn. Använder vi oss av Lantmäteriets ortnamnsdatabas. Och så zoomar kartan till det ort jag har valt. Och här nere finns då zooma in och zooma ut. Och här kan jag också välja informationslager. Jag kan stänga av och på geometrier, symboler, sätta etiketter på lämningarna. Visa undersökningsområden och de grävda ytorna om jag håller på och tittar på olika undersökningar. Jag kan också välja kartbakgrund, till exempel att jag hellre vill ha ett ortofoto som bakgrund. Så finns det lite andra skikt att sätta av och på, stänga av och på. Och här finns också att jag kan mäta i kartan.
Så ser FornRegg ut. Nu har jag istället gått in i FornRegs utbildningsmiljö. Det är den som vi använder under utbildningar för att öva i den. Och ingenting man gör sparas där den riktiga informationen, den äkta informationen ligger. Det finns riktig lämningsinformation i den här utbildningsmiljön och så har vi lagt till annat som vi använder just under övningarna. Nu kommer jag att göra en lämningsregistrering och samtidigt gå igenom vad de olika fälten och värdelistorna står för. Och det här kommer gå hyfsat snabbt. Syftet är att ni ska se en hel registrering från början till slut. Och sen senare under utbildningen så kommer vi gå igenom de olika momenten lite mer noggrant. Och det jag gör nu är att jag registrerar lämning inom ramen för ett länsstyrelseuppdrag. Själva lämningsregistreringen ser likadan ut. Det är hur man börjar som kan vara olika beroende på om man registrerar inom ett länsstyrelseuppdrag eller inte. Jag börjar med att rota reda på uppdraget. En arkeologisk utredning. Här har vi som sagt uppdragskortet. Och här finns det två varianter. Jag kan hämta lämningar till uppdrag. Om det är någon lämning som redan är registrerad och som ligger inom undersökningsområdet som jag ska uppdatera informationen på. Men det jag ska göra nu är att registrera en ny lämning. Så då klickar jag på den. Och det är här kopplingen sker mellan uppdrag och lämning. Och så får jag upp ett formulär där jag då, som jag använder för att registrera den här lämningen. Högst upp finns den här, hjälp att fylla i fälten. Det här är en balkbeskrivning. Antikvarisk bedömning, läge och utbredning och så vidare. Alla de här går att fälla ut och under dem finns fler fält att fälla in information. Och på varje ställe finns en sån här hjälp att fylla i fälten. Här kommer jag till hjälptexterna. Och så får man lite beskrivningar av de olika fälten och vad som ska stå i dem. Men jag börjar från början. Jag vet att jag ska registrera en stensättning. Det är så här mycket som jag behöver göra för att spara ett utkast av det här formuläret. Nu har den här fått ett lämningsnummer L2021:130. Nu kan jag fortsätta redigera eller gå tillbaka till uppdraget, men jag vill fortsätta att registrera. Så. Här kan jag tillägga till egenskaper. Till exempel form. Här är en rundstensättning. Och jag kan också lägga till ytterligare egenskaper. Till exempel konstruktion. Det är en stenfylld. Den får vara stenfylld. Nästa är beskrivning av lämningen. Och alla fält som är obligatoriska har en sån här liten orange stjärna på sig. Här finns också för varje lämningstyp så kan jag få fram såna här principer och exempel på beskrivning. Här förklaras just för stensättning hur en beskrivning ska se ut. Och sen finns det
några exempel på beskrivningar. Bara för att det här ska gå lite snabbare så kopierar jag den beskrivningen. Nästa steg, registreringsstatus. Den här har jag faktiskt sett i fält, så den är bekräftad i fält. Och det är alltid det fältet som är ibockat. De andra måste man medvetet välja. Sen kommer vi till nästa balk, antikvarisk bedömning och lämningens status. Precis som på den andra så finns det högst upp en länk till hjälptexterna där jag får mer information hur de olika fälten ska fyllas i. Antikvarisk bedömning är obligatoriskt. Det här är en fornlämning. Den är inte skadad och den är heller inte undersökt. Här under finns det olika värden. Ej skadad, ringa åverkan, åverkan, grov skada och förstörd. Går jag till hjälp att fylla i fälten så finns det en liten definition av alla de här värdena. Men i det här fallet så är den ej skadad och inte heller undersökt. Nästa steg, läge och utbredning. Man kan inte skapa några geometrier i fältreg, utan de måste man ha gjort tidigare. Samlat med GPS eller totalstation eller vad man nu har gjort för någonting. Så jag trycker lägg till geometrier. Och så ska jag leta reda på den filen där geometrierna ligger. Här hittar jag dem. Det ska vara zippade filer. Och nu visas dels en lista på de geometrier som fanns i den här filen som jag öppnade. Och dels visas geometrierna också i kartan. Det är de rosa geometrierna. Här är en punkt och så är det två ytor. Om jag bockar i här. Så blir den blå i kartan. Om jag bockar ur den och istället klickar i kartan. Så bockas den i listan. Så här kan man bestämma själv ifall man vill välja den geometrin som är aktuell för just den registrering man håller på med. Om man väljer den i listan eller om man väljer i kartan. Sen trycker jag på nästa. Då är det bara den geometri eller de geometrier som jag har valt som finns kvar och det är också bara det som visas i kartan. Sen trycker jag på lägg till. Nu ser ni att den blev lite turkos i kartan. För att göra klart kring geometrin och kunna spara utkast om jag vill det så måste jag ange ytterligare en del information kring geometrin. Jag måste ange mätmetod, medelfel, finns ett automatiskt värde, men om jag vet att jag har bättre medelfel så kan jag ändra. Registreringsunderlag, det som jag har verifierat min geometri emot. Och så kan jag göra en kommentar till inmätningen. Om det var någonting som var speciellt eller kanske lite gjorde att inmätningen är lite tveksam. Det är de obligatoriska värdena. Sen kan jag dessutom ange höjd över havet, min och max. Orientering är en uppgift som är nyttig ibland. Till exempel 20 meter väster om
vägkrök eller någonting i den stilen. Framförallt om det är små lämningar som kan vara svåra att hitta. Men det är inte ett obligatoriskt värde. Placering. I det här fallet så är det en stensättning och den är synlig ovan mark. Övrig lämningsinformation. Inte obligatoriskt, men en hel del av den information som står här är bra att fylla i. Framför allt kanske det som heter datum för senaste fältbesök. När var det senast någon var på plats och såg att den här lämningen fanns kvar? Det är väldigt bra information för alla som ska använda och jobba med den här lämningen. Sen kan jag ange terräng, vegetation på lämningen, tradition och så vidare. Och även här finns det en sån här hjälp att fylla i fält. Nu snor jag den texten bara för att ni ska se hur det ser ut. Men ni vet naturligtvis vad det är för terräng. Nu stämmer ju inte det här riktigt med hur det ser ut i kartan, men vi låtsas lite. Sen kan jag lägga till referenser, uppgiftslämnare, skriftlig källa och kartmaterial. Men nu känner jag mig nöjd med den här registreringen, så jag sparar utkastet och går till uppdraget. Om ni nu tittar här så står det pågående registreringar 1. Det är en ny stensättning, det är en ny registrering och den ligger som utkast. Så fungerar det att registrera.